Och förvisso känner jag mig mycket ärad och tagen över detta. Och visst är det ju stort. Nu förstår jag ju det också. Så. Det glädjer mig också att ni vill komma och lyssna lite på vi från marknadsföringens sida här och berätta om vad som har hänt. Inte bara jag utan kollegor. Jag är glad att också så många kollegor ställer upp här och delger deras tänka om forskning och hur se på ett nya sätt på etablerade saker och vissa på nya omständigheter också. Nu säger jag något om mig, att det är nog förstås sant att detta med tänka om var viktigt för mig. För år 2000 publicerades det en skrift om hur olika forskare inom tjänstemarknadsområdet i världen såg på sin egen forskning, och där skrev jag faktiskt när jag började fundera över hur har jag gått tillväga. Att jag har aldrig tagit existerande begrepp och modeller för givet som utgångspunkt för att utveckla kunskap som jag har tyckt att de inte passar. Och det var väl riskabelt. Och det var ju ingen som trodde på mig då när jag började med min doktorsavhandling. Men sen började näringslivet, företag, folk som jobbar med marknadsföringsfrågor i tjänsteföretag säga att det där är intressant. Äntligen någon som pratar om de problem vi har med att utveckla marknadsföring. Att komma och berätta åt oss. Det gav ju råg i ryggen. Och den andra saken jag skrev där var det att jag heller aldrig accepterar så kallade etablerade vetenskapliga metoder om jag tycker att det inte fungerar. Och det var också riskabelt, för att man ska framförallt i den angloamerikanska världen på vårt område forska på ett speciellt givet sätt, kika ut frågeformulär, använda statistiska metoder och komma fram till resultat genom statistiska test. Och på ett område där man utvecklar någonting nytt så upplevde jag att det här fungerar inte. Och då sa ju alla, utom min handledare då, professor Affelis Lervik, att så där kan man inte göra, att man gör något annat, man måste skicka ut frågeformulär. Men han sa, ja, det har ju funnits lite case-forskning redan, att pröva med det där för att se om du tror på det. Och det är ju bra. Så att tänka om är nog faktiskt viktigt i det sammanhanget. Och det är inte, välkomna, inte bara viktigt när det gäller naturligtvis forskning, utan det är lika viktigt också när det gäller att implementera marknadsföring eller vad som helst. Så den här dagen så ungefär på det sättet att jag är lite fritt tänkande om att tänka om i marknadsföring baserat på vårt arbete här på marknadsföringsinstitutionen och SERS. Och så fortsätter mina kollegor Tore Strandvik, Anne Rindell, Paul Wio och Carl-Jakob Mikkelsson och presenterar deras syn på hur man kan tänka om utgående från deras forskningsperspektiv och hur man borde tänka om. Och till slut har vi en liten sån här diskussions- eller fråga eller så del i det hela. Så jag tänkte, eftersom vi har satt korta presentationer, så vill spara på frågor och sånt här till slut och försöka se det där allmänt tänka om marknadsföring så där gemensamt sen till slut. Att vad kan det här eventuellt ge för incitament? Eller vad väcker det för idéer eller för motstånd? Men tänka om, ja. Det här det var en 2004 en intervju jag gav. Och reporten rubricerade på så här sätt att Grönros sågar dagens marknadsföring. Tänk om marknadsföring. Nu är det ju förstås sett, för jag tycker att det är väldigt konservativt och väldigt vanligt, normalt, så som alla andra gör, som marknadsföring tillämpas. Det här var ju i Sverige, lika väl i Finland och lika väl i världen. Trots att det finns en hel massa initiativ och nytänkande som är mycket är det att fortsätta i gamla banor med användning visserligen av ny teknik som man kan användas i till exempel marknadsundersökningar, i marknadskommunikation och så här. Men något riktigt nytänkande, det tycker jag ju faktiskt att det finns alldeles för lite. Trots att det finns de företagen som har att gå fram. Så tänka om riktigt på allvar. Och som rektor sa så betyder ju tänk om två saker. På något sätt i engelska så betyder det ena sidan what if. Och andra sidan betyder det rethink. Med andra ord, tänk om man kunde tänka på det här sättet. Och det andra betyder då att hur skulle vi då gå tillväga? Och jag kommer att gå igenom ett antal områden bara kort, bara för att ge liksom bilder. Jag tycker att här skulle man kunna faktiskt tänka om. Jag använder den gula kärnan på det här liksom what if, att tänk om man verkligen skulle kunna
tänka annorlunda, och den röda pilen som konsekvensen, vad kunde det då vara om hur, i vilken riktning kunde man kanske då tänka om. Det var en, jag gjorde, faktiskt 1991 så blev jag också intervjuad av en svensk, i en svensk tidning, för en svensk tidning, och reporten gav det rubriken Dags för nya marknadsföringsbegrepp, avliva de heliga korna, och deras illustratör rita en ko, en gärdsgård och en yxa. Men det är sant, jag var väl ute 1991 i samma spår och sa att här skulle nog behövas nytänkande. Konstigt är 2004 tycker jag lika, jag tycker fortfarande lika, så vad är det som händer? Eller vad är det som inte händer? Det är kanske det. Om ni tycker att jag är negativ och talar illa om mig här nu, så ber jag om ursäkt. Jag menar, om det som jag skulle, känns som jag skulle trampa på tårna era här, så det trots allt, jag menar, om det tar illa, så det trots allt inte enbart mitt fel. Så låt oss se vad jag, hur kan här som utgångsläge är. Så vi gäller att avliva ett antal heliga kor, eller om nu inte avliva den, så åtminstone jag försöker titta på något roligt, sen kommer jag till genmanipulerade för att få liksom något nytt in i sättet hur skulle vi förverkliga och göra någonting. Det första är marknadsavdelningen. För nämligen, tänk om personalen ute i organisationen i kundkontakt faktiskt skulle på allvar bli vad man i tjänstemarknadsföringsforskning kallar deltidsmarknadsförare, part-time marketers, ett grepp som vår kollega Evert Gummesson från Stockholms universitet introducerade redan 1991. Tänk om vi faktiskt skulle ta det där riktigt på allvar. Att när väljer ner det, så gäller det att tänka om vilken marknadsavdelningens uppgift då skulle vara. Lite mindre förverkliga marknadskommunikation och undersökningar och sånt här. Och kanske lite mer av intern konsultering. Ställa upp som experten på kunden. Bara den som gör sig, ska vi säga, betrodd hos högsta ledningen, så man får dess stöd att gå ut i organisationen och förvänta sig att man lyssnar på dem. Man talar om vad är kundens roll i företagets liv och hur viktiga är de olika funktionerna utanför marknadsavdelningen och försäljningsorganisationen för företagets framtid. Det skulle vara en ny roll att se, inte bara den här förverkligande rollen av traditionella marknadsaktiviteter, utan en ny roll av den här att vara experten på kunden internt i organisationen. Och här har kunde följa också andra roller, men jag tror det är liksom en viktig sak. Marknadsplaneringen, tänk alltså om det här stämmer. Tänk om marknadsföringseffekter utanför marknadsavdelningen och marknadsavdelningskontroll faktiskt är så betydelsefulla att de börjar att underminera effekten av det som man planerar och genomför från marknadsavdelningen. Och det har att göra med det att kanske för kunden i andra delar av företaget och dess verksamhet är viktig. Och för kundtillfredsställelse och vilja till återköp. Och så att, tänk om det faktiskt är så att det är så kritiska de effekter som resten av organisationen skapar på kunden, att marknadsavdelningen blir så att säga lite offside där. Vad man gör så gör man, men det får inte den effekt man skulle vilja, och kanske någon har lyckats åstadkomma ett 10, 20, 30, 20, 30, 40 år tillbaks genom marknadsavdelningens arbete. Då kommer man på frågan, men hur ska man då planera marknadsföringsaktiviteter eller marknadsföring eller vad ska vi säga kundpåverkande aktiviteter? Tänk om man skulle fundera över hur kunde vi få marknadsplaneringen ut i organisationen på alla de ställen där kunder påverkas. Och inte bara så att det som kallas marknadsplanering planeras av marknadsavdelningen tillsammans med försäljningens planering av försäljningen. Och för det betyder då att all övrig planering är icke-marknadsplanering. Det är operativ planering, det är personalplanering, det är finansiell planering. Men kundens roll där är marginell. Och det är kanske inte riktigt det rätta. Det finns mera. Tänk om intern marknadsföring faktiskt avgörande hur tillfredsställda kunderna blir. Intern marknadsföring är något som det har talats om länge. Det dök upp i forskningen alldeles i slutet av 1970-talet, blev etablerat under 80-talet, började användas av företag allvarligt och ivrigt under 80-talet. Sen har det varit lite upp och ner. Nu forskar våra studerande, skriver sina mistersavhandling under de senaste 5 åren i tilltagande grad genom intern marknadsföring. Och i företag tycker jag det dyker upp igen. Men tänk om man skulle ta det riktigt på allvar. För nu förverklas ju
intern marknadsföring mest som att slentrianmässigt. Vi har lite utbildning, vi kommunicerar, vi skickar ut lite på intern e-post och på intranet. Men tänk om man skulle ta det på allvar att det här faktiskt är av riktigt stor betydelse. Tänk om hur man kunde göra intern marknadsföring till en strategisk del i företagets verksamhet. Intern marknadsföring har att göra med medarbetare, personal och personalens intresse för kunden. Ja, men det finns HRM, det finns personalstyrning, organisationsavdelning och de gör sitt. Men som marknadsförarna har sagt från första början är att deras intresse är väldigt mycket internt. Och vad vi kan tillföra är kopplingen mellan deras arbete för den interna personalutvecklingen, styrningen, motiveringen och den externa effekten av hur personalen sedan arbetar. Och det kräver ju väldigt mycket mer än bara utbildning. Ledarskapet måste bli en del av intern marknadsföring. Utvecklingen av alltså cheferna och chefsrollerna, hur chefer i sitt ledarskap kan störa det eventuella motiverande effekter man genom utbildning kunna skapa, hur det kan få personal att riktigt liksom förstå kundens roll i deras liv och leva upp till det. Och servicelogik, det är något vi forskar väldigt mycket i här. Service och numera servicelogik, tänkesätt, affärsperspektiv, att tänka i termer av service oberoende vad för sorts företag man är, om där i botten finns varor eller tjänster eller något annat. Och tänk om service faktiskt är det som får kunderna att köpa och bli lojala. Tänk om det faktiskt är service. Service, det vill säga hjälp och stöd för kunderna, för dem att göra vad de vill i livet. Privatkunder, hushåll, företagskunder. Att komma fram i sina livsprocesser, i sina affärsprocesser. Tänk om det är service till. Tänk om det är så att ur kundernas perspektiv finns det faktiskt bara serviceföretag. Finns faktiskt bara tjänsteföretag. Företag som stödjer den bättre, medelmåttigt och sämre. Det vill säga bättre eller medelmåttiga eller sämre tjänsteföretag eller service. Tänk om det är så att kunderna tänker på det sättet. Och att produkterna och kärntjänsterna egentligen bara är där för att det är det som naturligtvis kunden tittar efter, men de kommer få många olika håll. Tänk om det är sättet att närma sig kunden, ta hand om kunden, leverera sina varor, sina kärntjänster som är det viktiga, service. Tänk om hur man kunde verkligen transformera då företaget till ett serviceföretag. Helt oavsett om man producerar varor traditionellt eller tjänster. Och hur skulle det gå till? Och det kräver stora insatser. Men det intressanta är här att man gott kan förvänta sig att när företaget sen har blivit ett tjänsteföretag så är det inget dyrare att driva det på. Det kostar inga mer. Men transformationsprocessen kan kosta. Det kräver intern marknadsföring. Det kräver skapande av en servicekultur. Och det är ju naturligtvis en stor sak eftersom traditionerna är icke-servicekulturer i företag. Och så väldigt många tjänsteföretag gör sitt bästa för att skaffa sig icke-servicekulturer också. Tänk nu på alla stora banker som talar om våra produkter och har kampanjer för produkter och ger bonus för att man säljer produkter. Det är liksom medvetet arbete för att göra banken till ett icke-serviceföretag. Och det syns ju också. Varför är man så missnöjda med alla andra storbanker än Handelsbanken? Därför att Handelsbanken är den enda bank som tänker annorlunda. Småbanker tänker av nödtvång annorlunda ofta. Men det finns ännu fler kor att avliva. Och marknadsundersökningar till exempel. Jag menar, tänk om massutskickade frågeformulär eller motsvarande intervjuundersökningar faktiskt inte ger användbar kunskap om kunden. Tänk om det är så att vi gör allt det där av gammal vana men egentligen inte får någonting som riktigt är användbart för att utveckla marknadsföring, för att skapa lojala kunder, för att garantera att vi får en kundbas som binder sig vid oss, att relationer verkligen uppkommer med kunder. Tänk om det är så. Men nu har vi ju här naturligtvis det att vi av tradition inom företag och företagsledning och i forskning tror på siffror. Och siffror får ju bara på basen av massutskickade frågeformulär eller stora intervjuundersökningar. Det sägs ju sådär att det som kan mätas är viktigt. Men det är ju bara så att allt som är viktigt kan inte mätas i siffror. Och det framgångsrika företaget
Jag förstår det där och hittar på sätt att skaffa kunskapen och sånt som inte kan mätas i siffror. Och jag tror det här är väldigt viktigt att förstå det i vårt perspektiv, att förstå kunden. Så tänk om hur man kunde få vederhäftig information om kunderna. Om deras beteenden, deras önskemål och liknande. Och här ett nytänkande, alldeles säkert, man ser ju lite på marknaden nytänkande. Det börjar dyka upp lite mera etnografiska metoder. Det vill säga att verkligen försöka förstå sig på kunders beteende och så. Som kräver mera intervju, observation, leva med kunden. Rent av med det antropologiska sättet att vara. Sånt här. Men det är alldeles för lite av det. För det är nog det jag tror som här behövs. Och segmentering. Tänk om segmentering och vanliga användarkriterier för segmentering egentligen inte ger oss den, ska vi säga, uppdelningen av kunder i mindre grupper som faktiskt fungerar längre. Jag menar, vi använder oss av demografiska, ekonomiska, socioekonomiska, psykografiska metoder för att dela upp kunder i små grupper. Men det kommer inte viktigt mer. Inom en del beteendevetenskaplig forskning så säger man att egentligen finns det inte så hemskt många olika beteendemönster i olika liksom, facka av livet. Det finns bara några. Jag har hört sägas 5 maximalt. Och så använder vi segmentering för att få 10, 20, i bästa fall ännu mera små grupper av kunder för att kunna riktigt rikta in vår marknadsmetoden. Tänk om vi bara lurar oss själv. Vi vet egentligen inte vad dessa människor gör, skulle vilja göra och skulle vilja ha för service, det vill säga stöd med hjälp av varor eller tjänster för att kunna göra något i sitt liv på ett annat sätt. Tänk om hur man kunde lära sig förstå sina kunder på ett sätt som verkligen skulle vara givande för att utveckla marknadsföringen. Så att man kan få dem intresserade av oss och vilja köpa av oss. Och här tror jag att det har ihop med beteende. Beteende, förstå beteendet i dessa förmodligen ganska begränsade antal beteende. Grupp eller beteendemönster som egentligen finns och är viktigare. Och där hjälper nog inte mer än naturligtvis som lite stöd att veta hur mycket disponibel inkomst har man och hur gammal är man gift eller inte och finns det barn eller barnen flyttar ut och var bor man. Det kan vara stödande information som är bra att ha. Men vad gör man egentligen och varför gör man saker och varför ser man att man skulle kunna ha hjälp av en viss typs mobiltelefon och numera inte så mycket av en annan typ mobiltelefon för att bara ta ett aktuellt exempel för sitt beteende. Och det är möjligt att Nokia sätter problemen är deras välutvecklade segmenteringsmodell baserad på traditionella segmenteringsmönster som har fört dem fel. Medan Apple som inte alls segmenterar på något sånt sätt utan som bara tänker och lyckas förstå vad folk gör har gjort det rätt. Det är ju möjligt. Men det finns ju mera. Massmarknad. Jag menar, tänk om det faktiskt inte finns någon massmarknad. Tänk om det bara finns massor av kunder. Mitt roligaste exempel, jag tycker det sorgligaste, är detaljhandel. Du vet, S och K och alla de här. Som lever i tron att de har massmarknader trots att vi som individer går till butiken varje gång riktigt själv och ensam och eventuellt brand med någon med oss. Och vi träffar butiken, varorna, miljön, människorna, de få som finns där riktigt själva som individer och tvärtom de träffar oss som individer riktigt ensamma varje gång. Hur marknadsför man i den där branschen? Man lägger ner miljoner och åter miljoner. På reklam. Om man lägger ner något väldigt lite i vad som händer i butikerna. Istället drar man ner, sätter deltidsanställd folk till kassan, lär dem inte att bete sig när de kommer. Jag hade sådant, ni kommer att skratta åt det, men jag hade ett litet experiment. Jag säger på finska nu oftast och i Eknäs på svenska så säger jag goda och adjö när jag kommer till kassan. Jag menar, för 3 år sedan sa de hej, nu säger de moi och man hör redan att nästa år kommer de att säga moika allesammans. Men de skulle kunna säga att det kommer en gammal stofil. De skulle kanske då försöka liksom förstå att någon ska ha sagt att jag ska anpassa mig till kunden. Men nej. Jag menar, tänk om hur kunderna kunde nås och bemötas som individer. Också när det finns massor av det. För man hittar säkert sätt att göra det. Oberoende var man finns i distributionskedjan. Det är klart callcenter är ett sätt, men då ska man inte använda callcenter som ett sätt att bli av med kostnader utan som ett sätt att försöka få mera intäkter via det att man stöder
kunderna och deras förtroende för det företag som har satt upp det här callcentret. Marknadsföringsfunktionen. Tänk om företagets marknadsföring enligt kunderna faktiskt är betydligt mer omfattande än det som företagets marknadsföringsfunktion anses omfatta. Det som man uppfattar som marknadsföringsfunktionen i företag som ju väldigt ofta är begränsat till vad marknadsavdelningen gör, men trots allt naturligtvis inte med variationer, ibland lite mer, ibland lite mer, ibland bara vad den gör. Men tänk om, det här hänger ju ihop med vad jag en del andra kor jag har här varje och försökt genmanipulera. Tänk om det faktiskt på fullt allvar är på det sättet. Personer i kundkontakt är viktiga för kunden. Kunden ser alla företag som serviceföretag, så att vi vägrar att göra det ju så ofta ute i näringslivet. Tänk om det är på det sättet. Då är ju frågan, man borde tänka om hur man strategiskt och också organisatoriskt och naturligtvis beteendemässigt kunde förändra företaget så att man marknadsföringsmässigt så kommer liksom, som jag skriver där, på samma våglängd som kunden. Så man liksom skulle börja tala kundernas språk i sitt sätt att liksom vara organiserad och bemöta kunderna och sådär. För tänk om det är så som det sägs ofta att hälften av reklambudgeten är onödig. Jag tror ju idag är det inte hälften utan det är närmare 75-90% som är onödig. Och problemet är att vi inte vet vilka, men tänk om vi skulle våga. De där stora Kesko och Esso, de har varit i dem båda i olika tidsperioder och tar föreslag i det här. Och det väcker först lite hicka och sen lite funderingar och sen lite att kanske, och sen vågar ingen för tänk om någon annan inte gör det och tänk om han har fel. Så att, om man inte vågar tänka om blir det ju ingenting och i den branschen har det ju faktiskt inte blivit någonting. Och är därför som vi alla bara väntar på att Tesco äntligen ska komma hit. Eller någon annan stor som kan ställa om det till här. Ja, ännu några. Marknadskommunikation. Tänk om budgeten för marknadskommunikation inte mest skulle gå till reklam. Det som vi ändå har som marknadsbudget. För att tänk om det faktiskt är så, och det är ganska säkert så, att det mesta av dess reklam eller reklam med variationer är att elda för kråkor. Det bara går nog. Tänk om vi skulle våga tänka om där och säga att vi kan använda de pengarna på något annat sätt. Tänk om man kunde bygga upp någonting, jag hittar inte något bra ord, så jag kallar det för stakeholderkommunikation. Intressegruppskommunikation eller något sånt där för att skapa nätverk. Och relationer och stöda relationer, inte enbart med kunder utan också andra intressenter. För att på det sättet kunna skapa bättre marknad, högre konkurrens, sälja mera, vilka stöder värde som företaget kan få av marknadsföringen. Tänk om reklam bara är att slösa med pengar, inte bara till 50% utan till 75%, till 85%, kanske till och med till 95%. Jag har ett exempel. Jag nämnde Handelsbanken tidigare. Jag har hört statistik för några år sedan från Sverige i bankbranschen och reklambudgeten. Handelsbanken har en reklambudget som ungefär 5% än de andra storbankernas reklambudget. 5%. Vad gör de istället? De har satsat pengarna i 30 år på att utveckla kontakterna med kunden via organisationer. Det fungerar ibland bättre, ibland sämre, men oftast mycket bättre än någon annan. Och i alla kundtillfredsställelseundersökningar under de senaste närmare 30 åren kommer Handelsbanken alltid på topp. I dåliga tider, som nu och 90-talet, alla banker fick stryk, Handelsbanken fick mycket mindre stryk av kunderna. Och fortsatt. Något gör de rätt. Och jag tror en del av det gör rätt att de satsar sina pengar när det gäller att få kunder och hålla kunder på ett annat sätt de tänkte om för länge sedan och det fungerar. Försäljning. Man tänker att försäljning allt för mycket sker på säljarens villkor. Hur mycket man än säger om att man ska lyssna på kunden. Det här kommer vi att höra mer om. Tänk om hur kunden kan engagera sig i försäljningen på ett alldeles nytt sätt. Något helt innovativt sätt. Och till sist, alldeles till slut. Marknadsföring som term. Tänk om termen marknadsföring är förlegad och idag bara ställa till med bekymmer. För jag kommer ihåg att marknadsföring som term den skapades ungefär kring år 1900. Där det viktiga var
när man kunde producera mer och mer och mer som en följd av den industriella revolutionen som hade pågått då redan i drygt 100 år. Och det gällde nu att få ut det här till marknaden, till potentiella kunder. Marketing, sen översatt till marknadsföring och motsvarande ord på andra språk, ut på marknaden. Tänk om det inte är så där mer. Tänk om det viktiga är att hållas på marknaden. Att fördjupa relationer med kunder och göra affärer på basen av dem. Så tänk om hur man istället kunde benämna fenomenet marknadsföring på något annat sätt. Så för det första att det inte skulle överbetona punkt ett där, marknadsföring till kunderna. Utan lyfta fram marknadsföring med och för kunderna. Man råd med och för existerande kunder. Jag fick för en 3 veckor sedan ett erbjudande från Vattenfall där jag hade el på landet där i Eknestrakten om att nu vill, jag hade 2-årigt avtal, det går nog ut och de ville förnya den och naturligtvis höja priserna, men annars stiger det ännu mycket mer. Och jag tittade lite på andra bolag och kom till att det här är nu helt hyfsat, så jag gick med på det. I förrgår så fick jag ett erbjudande från Vattenfall att jag kunde få el till landet för hälften av den fasta kostnaden de hade erbjudit åt mig som ett bra pris plus rätt betydligt lägre kilowatt. Timbetalning ytterligare. Jag menar, tänk om man skulle tänka på att man har kunder och vi ska jobba för att hålla dem och skapa bibehålla deras förtroende och liknande. Jag har inte ännu riktigt tänkt hur jag ska reagera på det där. Det andra problemet som egentligen är ännu större, att begreppet marknadsföring egentligen har fel konnotationer, men det andra, det är psykologiskt oanvändbart idag. För endast vi som är fackfolk förstår vad det betyder. Men alla andra vet att det antingen, eller det första, det är reklam. Det ena de vet, och det andra de vet är att det lurar på folk sånt de inte vill ha eller behöver. Och ni som har försökt det här i företag som en del intern marknadsföring annars, väcka intresse hos deltidsmarknadsföring. Så de som jobbar med annat och aldrig har tänkt på att kunden är viktig för dem trots att jobba med kunden varje dag eller åtminstone reagerar på den. Få dem att förstå att ni är en del av marknadsföringen. Så ni vet vad det gör är att de reser ragg. Jag vill inte ha någonting att göra med sådant där. Och det andra är att förstår inte varför ska jag något göra marknadsföring och reklam eller vad nu marknadsavdelningen gör. Mitt favoritexempel är trots allt Handelsbanken. För 30 år sedan bytte ditt begrepp från marknadsföring till aktiv kundkontakt. När de märkte nämligen att det inte gick att decentralisera ansvaret för kunden och förverkligande av kundarbete. När man sa att nu är ni med i marknadsföring. Det fick en omedelbar effekt i form av ett intresse. Aktiv kundkontakt? Jag? Jo, kunder? Visst. Aktivt, vad betyder det? Och så kunde man skapa en kunskaps- och motivationsutveckling för att förstå för att kunden är faktiskt något jag måste tänka annorlunda på i mitt liv. Och det är en av orsaken till att Handelsbanken alltid kommer upp med betydligt bättre kundtillfredsställelse resultat i mätningar än någon annan storbank. Så tänk om man på allvar skulle tänka om här. Och inte bara mena att ja, vi alltid kallar det marknadsföring och inte kan vi ändra det. Annars. Tänk om ett enskilt företag kan ändra det. Handelsbanken och en del talar ju inte om marknadsföring, men de är nog inte hemskt många. Jag tror inte det blir bättre att kalla det vid något annat typiskt marknadsföringsbegrepp heller. Men kanske det går. Här vid Handelshögskolan är det betydligt svårare att säga att nu sysslar vi med aktiv kundkontakt i vår utbildning och forskning och sånt här. Men vi borde kanske nog gå också. Tja, det var ett antal frågor, så tack för att ni har kommit och lyssnat på dem. Men det gäller att förstås att sen tänka om i praktiken på riktigt också ifall man upplever att de här frågorna är inte helt felställda och irrelevanta utan de faktiskt liksom säger och påtalar någonting av betydelse. Så att vad jag hoppas är att med det här och med de presentationer som här efter följer vi faktiskt ska kunna liksom få till stånd processer där var det möjligt. Som skulle göra företaget mera meningsfullt för sina kunder än det är idag. Mera meningsfullt för de som ansvarar för marknadsföringen än idag. För man märker att det här fungerar faktiskt ordentligt. Det är inte en enda kamp.
mer meningsfullt för medarbetarna utanför marknadsavdelningen som fungerar, att vi har en ny roll här, att vi egentligen inte bara skruvar muttrar här utan eller kör bil eller gör tekniska jobb och kommer en disk när kunder dyker upp, utan vi betjänar det. Vi är en del av servicesystemet. Och bli mer meningsfullt för företaget och dess ägare. På det här sättet skulle nog företaget dra in ett större, mera pengar och skapa ett större värde för sig och sina ägare också. Men då gäller det att tänka om och våga tänka om.